Construction Elevator at Rådhusgatan 2 in Ljusdal. It is supposed to be two elevators, but it's only one here. It's built 74. Let's try the classic level here. Jag tar en till tur, ja. Jag tror på stopp. Alltså på varning för att du har tryckt på hit. Det där var knappen slocknade för dig. Fast det gjorde inte jag, gissen skippade jag. Vänta nu. Upptagen lampan slocknade också när jag tryckte på stopp. Lyssna. Man skulle kunna trycka mellan våningar. Hälsar man. Tar i, släpper. Nej, jag gör inte det. Nej, jag ska inte, men man kan. Man skulle inte gå och köra alla vägar nu heller, den var stängd. Simpel. Så vi ses så här.